Ställer det gått bra också, frågan. Ja. Jag pratar, Kalle ringer när vi åker hem i år. Kalle ringer när vi åker till skolan. Aha. De eller AIK tar det här. Kom igen i Tyresö! Hjälpa Tyresö! Jobba, Tyresö!
Jobba nu!
Riktigt dåligt idag. Thank you.
Han får inte blockera där. Han får inte blockera. Han hade ingen kontakt med målvården. Gjorde det där? Ja. Oj, ja, killa!
titta upp, titta upp, titta upp. Kör nu, Frank! Kör nu!
154 utökar Vaxholm till ledningen med 2-1 med nummer 19. Isak Nilsson utan assist. I see.
Sluta nu!